Så det finns en riksdagsledamot som heter Ida Gabrielsson för Vänsterpartiet. Hon skrev följande på sin Facebook-sida. Respektavståndet i pensionen kan inte bygga på att de med lägst pension får det ännu sämre. Pensionerna är ingen omställningsförsäkring och därför ska grundplåten gå att leva bra på. Man kan idag som kvinna i ett låglöneyrke som täcks undersköterska, barnskötare eller butiksanställd inte leva på sin pension. Även männen inom dessa yrken drabbas hårt. Att kvinnor får det ännu sämre beror på att de jobbat deltid när barnen var små eller för att arbetsgivarna inte erbjudit heltid. Alla låyrken är drabbade. Där har man inga smaskliga enskilda pensionsavtal och avgångsvederlag. Medelinkomsttagare får även de en usel pension. Vänsterpartiet motsatte sig dagens system för vi visste att det var ojämlikt och underfinansierat. Nu krackelerar pensionsgruppen och vi kan äntligen få den debatt om höjda pensioner som medborgarna förtjänar. Vänsterpartiet kommer inte tillåta att frågan begravs ännu en gång. Så att jag gav ett svar på det. Så att då så jag svarade, jag gav en respons på det. Det var en lång, det har blivit många kommentarer på det här, men jag kom in och gav en kommentar om det universell inkomst som det här handlar om, eller som det står, som min video handlar om. Jag tycker att man som del i denna fråga bör diskutera universell basinkomst för samtliga medborgare. En sådan skulle göra människor mindre beroende av sjukförsäkring eller att söka karriärer med höga löner. Det skulle också förstärka den anställdes position gentemot arbetsgivaren. Med universell basinkomst skulle studenter heller inte behöva belåna sig och kommuner skulle inte förlora pengar på att en alldeles för stor grupp mottar försörjningsstöd. Så att det här, det jag säger här innehåller väldigt många komponenter hon bemöter. Hon bemöter inte studenter, hon bemöter inte det här om arbete, alltså så som jag tar upp det, men det gör ingenting. Men det här är då vad hon svarar. Det är rimligt med en stark bas i pensionssystemet. När det gäller A-kassan och sjukförsäkringen tycker jag istället att vi ska göra det enkelt att kvalificera sig och att bedömningarna ska vara rimliga. Okej, så det är egentligen inget fel på det hon säger. Ska vi ha de här systemen så är det klart att då är det, de måste fungera. Det är bara det att jag har problem med de här systemen för de fungerar inte. Men jag kommer ta upp det sen. Man borde sätta en spärr för hur mycket företag och enskilda individer får tjäna och kapa allt som går ovanför det. Men hur ska man göra för att försäkra människors välfärd på lång sikt? Som det ser ut nu så kan en stark vänster bygga upp välfärden, efter vilket Moderaterna drar ett propagandastunt, på vilket de vinner makten och avskaffar välfärden. Så att det här var då mitt svar på hennes. Och på vilket när hon flyttat en kommentar ser ut som, på vilket jag tror hon skrev det här. Ja visst, men att höja skatten för att sedan lämna tillbaka pengarna till alla oavsett inkomst tror jag är fel. Istället krävs omfördelning. Jag minns inte om det var det svaret, för hon har flyttat på ett svar. Men ja, och då
Men i vilket fall jag svarade här på... På den, om jag minns rätt. Universell basinkomst innebär att alla får en summa pengar in på kontot varje månad som man kan klara sig på. Om det är möjligt att genomföra så kommer det med de ovan nämnda fördelarna. Det innebär också att högern inte kommer att ha så lätt för att avskaffa det utan att göra sig ovän med hela befolkningen. Och då säger... Då är det här hennes svar. Jag tror tvärtom att högern enklare kan avskaffa det på grund av hela befolkningen inte är i behov av det. Förstår tanken men tycker istället att vi ska ha höga ersättningar till de som drabbas av sjukdom och så vidare, men det bygger givetvis på att dagens tillämpning ändras och att man slutar utförsäkra sjuka. Och min respons på det är då att det här... Samma människor som skriker rakt ut över att de måste betala skatt kommer inte se med blida ögon på att du rycker cirka 10 000 kronor ur handen på dem. Möjligen att Jimmy Åkesson skulle kunna göra så för att sen skylla det på vänsterliberalerna. Det är dessutom enklare att engagera människor i något som angår dem. Du kommer inte kunna... Det är med Jimmy Åkesson var ett skämt, men... för vilket jag tror... Alltså, folk förstår mig. Jag skulle ha sagt satt en smiley där så att det blivit tydligare. Men helt enkelt, alltså, du kan inte säga, alltså, om Reinfeldt kom in och krossade sjukförsäkringen och a-kassan och ingenting hände. Alltså det rapporterades om, ingenting hände. Det blev ingen motreaktion mot det. Och för att det är enskilda individer som för det första är folk arroganta, men sen så är det är enskilda individer som alltså, det är separata strukturer som innehåller separata grupper, så att du kan slå ut den ena efter den andra och de kommer inte kommunicera med varandra och säga att nej, vi blir utsatta för det här och vi borde göra något åt det. Det är väldigt svårt att få folk att engagera sig om de inte förstår att jaha, det här angår mig. Och vad gäller folk som tar sjukförsäkring, de kan inte alltid göra det. De kan inte, du kan inte ha ett gäng människor med intellektuell funktionsnedsättning till exempel, social fobi att gå och göra någonting. Eller någon med social fobi kanske kan göra det, men att du kan inte, eller om man har konstant värk hela tiden, att det, speciellt inte om du vänder systemet emot dem och säger att om du engagerar dig för mycket tar vi pengarna av dig. Då, vilket är fallet nu, då att de kan inte göra någonting. Så att, men skulle vi få samma summa pengar allihop och någon skulle ta dem, då skulle ju alla reagera. Eller åtminstone tillräckligt många genom alla grupper av befolkningen. Så att det skulle bli problematiskt för regeringen att kunna göra en sån, det skulle bli svårt för dem att göra en sån förändring. Och då svarar hon så här. Ska man finansiera det måste skatten höjas. Detta blir ett system som ger till de som redan har. Tycker det är onödigt dyrt och att när man behöver ska istället socialförsäkringarna funka och ersättningen hög. Detta blir ett system som ger till de som redan har, men allting ger till de som redan har. Allting som hjälper en alltså, utsatt person. Jag menar, att vi finansierar gruppboenden och demensvården, det ger ju ingen finansiell återbäring. Vi gör det för att vi inte är monster. Helt enkelt. Men att
Vi får samma sjukvård, vi får samma utbildning, vi får samma så vägar. Vi får samma vet du det, vi får samma tjänster. Och att får vi en summa pengar så får vi samma summa pengar. Det är inte rimligt att resonera på annat sätt, för det skulle bli väldigt problematiskt. Sen är det, alltså, då måste man ju kanske i och för sig lägga skatter eller göra en regel att tjänar du så här mycket pengar, då drar vi in inkomsten. Men jag tog inte upp det i konversationen med honom. Jag kanske borde ha gjort det. Hon menar då att istället ska man höja socialförsäkringen, men då jag svarar på hennes, jag har skrivit svar på den här responsen då. Vi borde väl höja skatten. Om jag har en massa pengar till övers så borde en del av dem gå direkt till befolkningen. Problemet med socialförsäkringen är att så länge man inte skriver in den som en del av grundlagen så kommer den existera på nåder av vem det är som styr, och det är inte acceptabelt, menar jag. Så att jag menar då att det, för det första, eller att börja med, det här är en fråga som är väldigt aktuell utanför, alltså inom politiken, kanske inte i parlamenten världen över, men den är aktuell. Folk vill ha den genomförd. Och står man till vänster så bör man undersöka det här, menar jag. Universell inkomst skulle göra det, om vi kan genomföra det, så skulle det göra det lättare för folk att göra annat än att jobba. Du skulle kunna engagera dig i aktivism, du skulle kunna välja att studera, vilket skulle göra dig mer produktiv på arbetsmarknaden. Du skulle kunna välja att syssla med konst, vilket skulle vara bra för kulturen, eller konst eller film, eller alltså sånt som, eller välgörande verksamhet. Du skulle kunna jobba med journalistik utan att fortfarande ha mat på bordet. För det är inte all journalistik som betalar sig så väldigt bra, nämligen. Att det finns en massa saker. Och som sagt, du skulle inte bli nedtryckt av din arbetsgivare. Alltså, de skulle inte ha Du skulle bara kunna lämna. Om du bara, nej men jag klarar mig, det är lugnt. Jag behöver inte jobba under de här förhållandena, jag kan gå hem. Jag kan gå och måla ett porträtt av typ påven. Jag kan måla en bild av Jesus och Mohammed och måla anden. Liksom. De får sådana här Star Wars uniformer på sig, så att men i vilket fall att du har det finns flera argument jag kan göra för marknadshyror. Nej, inte för marknadshyror, för universell inkomst. Och samtidigt som jag gör argumenten för att vi måste reglera. Ja, det skulle bli billigare för kommunen, för att man behöver inte, då behöver folk inte gå på försörjningsstöd. Och vi skulle inte behöva CSN. Och då skulle vi ha mindre människor med skulder som de inte kommer kunna betala av, därför att vi inte kan ens betala våra hyror. Vi har universell inkomst skulle helt enkelt vara bättre för oss. Om vi kan ha det. Och då bryr jag mig inte om någon som har ärvt lite pengar, har
får pengar av staten. Jag bryr mig inte. Jag kan tänka mig att jag vill ha en gräns för om du tjänar viss summa pengar, då ska du inte ha universell basinkomst. Men annars, alla som tjänar under en viss summa ska ha universell basinkomst. Eller om du inte tjänar pengar. Om det går att genomföra så skulle det göra det bättre. Alltså, det skulle bli bättre för oss alla då. Då skulle man kunna ta lönen från samtliga riksdagspolitiker. Så det skulle vara en fördel. För att de skulle bara kunna leva på de här pengarna och det skulle bli bra för oss alla. Jag vet inte om det är en bra idé, men vi kan inte fortsätta gå med att vi har en regering som installerar ett bra välfärdssystem med pensioner, med sjukförsäkring och allting. Och sen har vi en annan regering som kommer in och avskaffar skiten. Det går inte. Sprid den här videon, diskutera frågan, se till att den kommer in i våra parlament. Det här måste, se till att det undersöks. Den frågan måste undersökas, eller den har redan undersökts. Och det är överväldigande, de resultat som har publicerats är överväldigande positiva. Så att, det här, jag vet inte, det här är någon sorts av argument för, och jag vill att det här diskuteras. Helt enkelt, jag vill att det här kommer in bland politikerna. Prenumerera.